Thomas Ringbrandt heter jag och är ansvarig för Himman Alpint AB. Vi står nu uppe på toppen av solkastliften, bergstationen. Och då ser vi den fantastiska vyn bakom oss här. Man, stugan, restaurangen kommer att stå i riktning så att det finns utsikt åt öster, söderut och mot fantastiska fjäll på den västra sidan. Under våren 2014 så presenterade vi en utvecklingsplan för Hemavan där topprestaurang, nytt snösystem och belysning fanns med. Att vi nu kan meddela att vi redan till nästa säsong kommer att stå färdig med de här projekten känns mycket bra. Vi står ju nu här i mitten av juni och som ni ser så är det en sen vår i år. Men icke för ty så är byggnationerna i full gång. Och vi ser hur det har skalats av nu berget för att sätta ut topprestaurangen som kommer att bli 256 kvadratmeter stor. Topprestaurangen kommer att vara öppen dagligen och även kvällstid under vissa perioder. Samtidigt som det här byggs så jobbas det nere i dalen med att bygga snösystem. Ett nytt snösystem för den västra delen av Hemavan. Som inkluderar både snobben, nedfarten och barnområdet. Vi applicerar även in belysning i detsamma. Och även en skistigt belysning som ger det möjlighet att åka mellan öst och väst, väst och öst. Planen är att vi ska vara klara med topprestaurangen, snösystemet och belysningen till Lucia-helgen 2015. Så att välkommen in på en kopp kaffe då.